Nesta. Ahora 3 multiplicar más i, so 3i. 3 multiplicar negative 8, negative 3. O i multiplicar más i, r i opetil 2. I multiplicar más negative 8, r negative i. So ahora i opetil 2. Adar med 2i. Därför den här och den där. Bara 2i kvar. Och sen så tar jag med 3. Okej. B. Då har vi x multiplicerar med 2 är 2x. X multiplicerar med i är xi. Och sen har vi negativ 10. Och sen har vi negativ 5. Ja, det räcker väl. Det går inte att förkorta eller förenkla. Så tar vi C. Har vi i upphöjt till 2. Negativ i. Negativ 7i. Positiv 7i. Så har vi i upphöjt till 2. Minus 8i. Plus 7i.